Battlefront 2. Nu ska vi köra igen samma som vi körde igår. Vi kör först den här. Och sen ska vi köra 8 mot 8, men Heroes. Vi kör den här först och sen kör vi Heroes. Kanske den sen. Efter att jag köpt en Hero. Ni är beredda på det? Tumma upp i din fred. Vad tycker ni om? Så där ser ju ut att vara som inte riktigt. Jag tänkte att coolt spelas. Det här spelet är så fräckt. Är ni väldigt hypade för julen imorgon? Hoppas det. Jag säger ja i det. Hoppas ni också att ni får något bra present. Skriv det i kommentaren. Eller ska bli Lashbins beskrivning där nere. Jag ska köra lite med sniper först. Och sen kör vi den. Och sen vi kör den. Och sen den. Först den, sen den, sen första klassen, eller min liten pistol. Åh nej, shit. Vi ska ha 0-0. Nej, vänta va. Vilken ni vill se, sniper heavy och van typ av namnet på den. Inte det där hatet där. Jag tycker faktiskt att sniper är bra för den här banan, men inte för de andra banorna. Men man kör lite andra grejer. Working on the fuel station. Override starting. They re-secured the fuel station. Jag är väldigt bra att sätta. Ni ser en sån där röd. Då är det bara en minut. Yes. Shit. Skit. Okej. Okay. Aj, shit. Yes, det kan man.
Ebba. Nej, jag tycker nej. Den här. Nu ska vi köra boomklassen med den här klassen. Den där. Man får efter för vad de har skjutit. Och det är inte roligt för det. Ta av liv. Då blir det till de får killarna och jag får inte den. Håller ni inte med mig till de där robotarna i facet när man har passat in? Men ni kollar nu. Tycker inte att de ser lite tjurig ut om man tittar på dem så här. Men om man går in och tittar på dem. Men jag ser helt normal. Nej, jag sa sur. Sur. Inte. Lite sur. Nej. Nej. Okay. Powering on patient units. Your mission is the destruction of the cloning facility on Kamino, the source of the Republic's clone troopers. Expect resistance. We have a limited time to enact our four-phase strategy. Begin by slicing the facility's genetic archive and corrupting the stored samples. Ja, men det känns det som jag aldrig har fått. Det är så tvärt. Den där klassen med pistol, jag vet inte vad det är. Bell leader. Jag vet inte. Okej. Nej, jag vet inte ens hur man... Don't die. Don't
Varför är det här så jobbigt? Han lägger in den här för dig så att det blir ljust. Nu har jag någon granat som långkastar. Åh, det är de här granaterna. De kastar dem hela tiden åt båda hemma. Jag kan inte se någonting. Den här klassen är lite svår när man ska utifrån nära håll. Vad är det där? Jag kan inte ta någon plan. Det där var lite, tycker jag själv. Min förra. Men det tyckte man nu. Inte. Det var jag som knäckte den här tiden. Hejdå. Titta på videon. Vad för den där? Bra med King. Nej, vad inte bra. Det är en annan bana som ska snäka med, men inte på det här banan om det kommer med samma bana. Inför det. Lite dåligt. Slices access the archive. Go!
Höjden har han lämnat mig lite att den här grafiken är väldigt snygg. Tusen. Inte ens använda den. Make a stand at the landing pads. Prevent their capture as long as possible. We've got reinforcements incoming. If we can last. Okej, vem som låter? Snälla, sluta. Enemy reinforcements, I don't like this. Ah, vad skönt. Skulle börja nu. Vet inte vad det är. Robotarna som är ämnet kommer se ut som bläckfiskar. Vad är det? Nope. Jag vill komma ut från det här stället allvar.
fan gör man? Nej. Klart den här måste jag köra någonting med den. Vi kör det här på klaren nu. Du tar mig i huvud. Ja, du tar bort mig hela tiden. De där med att de är super... Eller de där med som får så extrem liv. Ta bort dem. Nej. Men jag ska inte verkligen på att få sig med i huvud. Dark Vader och de där sådana. De hette nu om jag kunde ta bort. En gång till. Jag sticker. Det är någon mig. Jag sticker om någon. Jag är lugn. Let's do this. Nej, jag kör min hemlighet. Jag kör min superklass. Superduperduper. Så kör vi. Very person. Då man kör så här. Vänta. Du. Core is shutting down! Okej, jag vet. It's your back. It's your back. I got the fusion core.
Ja. Oh, jag behöver inte ens titta. We tried to defend our home and we failed. Ja, jag visste att det skulle vara den där. Och... Rich! Hej du som tittar. Välkommen in. Ta fram popcornen nu. Bara ta det lugnt lite av sig. Nu ska vi köra... Ja, nu ska vi köra... Det här 8 versus 8, då är att man är en hero. När man ska springa med heroes på döden. Där The Dark Side och The Republic. Jag kommer ihåg. Nej, jag vet inte. Men ladda snabbare, snälla. Jag hopp, när jag sa det där så vill jag gå stegad. Nu ska jag spela lite som Yoda. Oh yeah, jag är Yoda. Vad kort och gullig han är faktiskt. Också så kort svärd.
Jaha, jag gick ner i en sån där. Åh, oh, varför gjorde jag det? Jag vet inte. Hej Agnes. Kom igen. Ja, ja, nej. No. Varför? Spring inte. Gå. Hej igen. Hey, Agnes. Target located. Too far the way to go slow. Nej, inte jag som är targeten. Nej. Då står det där uppe. You are the target. Men då, det är inte bra att vara det. Det är dåligt att vara det. Det är inte starta. Vad gör han? Jag är körd. Jag är översatt körd. Eller hur kommer jag bara göra igen som en plan? Hallå? Så. Nu ska vi köra. Ja.
Imorgon är det julafton. Han kunde höra mig, jag visste inte om det. Så den där sänkte mig mycket lite. Jag ska streama i en timme då. Inte det här, jag ska byta snart. Jag ska nog kanske byta nu. Nu vi kör den här en match. Nej, hon ska inte. Så det är nog det skulle jag vara klart.
Anja, har ni haft en bra dag? One of our Kamino cloning facilities is under attack. Get in there. Securing location. Targeting our ships. Take them out! Come in. That's so bad.
Defend the Republic cruisers. Eliminated. This is nothing we can't handle if we try. My funeral. See ya. Behind you!
Facility will fall.
visual scan confirms Republic Venator at base 416B. Eliminate enemy target to gain battlefield tactical advantage. Susan. Venator bridges critical. Intensify attack. Disabled. Continue attack. Clear out enemy fighters. Back to
Pilot error noted. Dispatch Republic cruisers. Hyena class bombers initiating attack run. Defend units until completion. Unknown error. Bilde. Ja. Cruisers destroyed. Clear the air of enemy fighters. Enemy fighter closing in. Bilde. Successful. Shields are down. Concentrate all fire on engines. Yeah.
Nej. Jag tror att det där var allt för idag. Jag hoppas att ni kommer ha en god jävla jul, förlåt mig för det här ordet, men också önskar att ni kommer ha en god jul. Så ha det imorgon. Så syns vi i nästa video. Vi syns i nästa video allihopa. Ha det så bra och hej då.